sen. Expressen betalade 140 000 kronor för stillbilder på Zlatan och hans flickvän Helena när de gick med barnvagnen. 140 000. Och det, jag tänkte, det är väl ingenting. Alltså, lyssna på detta. Vi betalade 1,2 miljoner för att hänga med Zlatan på en shoppingtur med Maximilian i barnvagnen. Kolla. Fundera här om jag ska lite Boston-gurka, för det är rätt gott på marknaden och sånt. Så... ja, jag tar det. Nej, men det är klart. Alltså... jag tar två. Jag tar tre. Jag tar fyra. Det är rätt jobbigt när man ska gå och handla för alla kommer fram och sånt och säga hej Zlatan och sånt, liksom, typ som nu. Hallå. Vad brukar du handla för något? Ja, det är mycket bostongurkor och sånt som man brukar handla och tomater också. Tomater och bostongurkor. Du vet, jag tjänar rätt bra nu så jag har råd att skämma bort Milian. Ta den. Här har du Lego. Här har vi Barbie. Lite bögigt, men vad fan, det är Emilian som ska det, så det är inga problem. Jag bjuder på mig, skämmer bort honom. Allt som inte jag fick när jag var liten, stenkulor. Jag ska ta en sån här ändå. Är det till din flickvän, Helena? Ja, jag tänkte med till Lars Lagerbäck, min tränare. Jag menar, han beter sig som en hora, så då får han klä sig som en också, tycker jag. Du, det är snart landslagsmatch. Hur laddar du inför den? Ja, jag är inte med längre, så jag köper lite ostbågar och... och jag sätter mig där hemma och tar det runt, liksom. Titta lite. Milian. Sluta. Har jag sagt att man respekterar andra? Jag står här och gör en intervju nu med en kille här, en kameragubbe. Och så börjar du gråta mitt i hjärtat, liksom. Du måste respektera andra och förstå att det inte bara du det handlar om, liksom. Här har vi lite bollar. Hur är det med formen nu då, Zlatan? Formen är på topp. Jag har aldrig varit bättre än vad jag är nu, så att det känns jävligt bra. Vill du se lite tricks? Ja. Det är klart jag kan göra. Jag respekterar dig. Det är klart, liksom. Ja. Det funkar sådär. Filma inte rätt. Klipp bort det. Vi tar bort det i redigeringen sen och fixar bort det. Vi kör nu. Fan, nu så missar hela jävla tiden. Ja! Jag gillar Boston-gurkor.